bra egenskaper när man jobbar inom produktionen här på Sätila är ju att man ska vara noggrann och nyfiken. Det handlar om att ha materialkännedom. När det kommer nya garner, alla garner beter sig väldigt olika. Liksom ull, bomull, akryl, viskos. Man måste kunna parera händelser i maskinen och se på de olika materialen och hur man bäst ska få fram rätt produkt. Varför jag valde att jobba inom textilproduktion var att jag fick en unik möjlighet här att lära mig nya intressanta saker. Jag såg väldigt mycket tillbaks på vad jag haft för intressen tidigare i livet. Och sen har jag jobbat med annat och så kom jag tillbaks till något som låg mig väldigt varmt om hjärtat. Det handlar om för mig ett hantverk och att skapa saker. Även den tekniska delen är jag väldigt intresserad av. Och jag utmanade mig själv och känner att jag har hamnat på ett ställe där jag trivs väldigt bra.